Utan att överdriva, alltså du lär ju vara en av, jag tänker typ Sveriges största 18-åringar. What's going on? Planen är idag, vadå? Vad är det som händer? Nej, om jag ska vara helt ärlig så är det en liten vloggdag idag. Jag bara glid in här, jag sätter på kameran och bara kör spontant. Theodor, vad är det exakt som händer idag? Vi ska till Norrtälje. Vi ska hämta en bil. Det får ni se sen. Vad händer mer idag? Jo, vi ska gymma. Vi ska gymma ikväll. Så ikväll ska jag gymma med en riktig konung. Jag vet inte om det är Sveriges största 01 kanske. Han är 18 år gammal, han är extremt stor. Men en annan grej som kommer hända just nu också, det är att den är super på väg hit och ska lämna lite kött. Alltså riktigt nice kött, vi snackar korvar, bacon och så vidare. Han skrev till mig på mail, bara Sampe, jag kollar på dina videos och bla bla, jag jobbar inom kött och sådär. Du använder helt fel råvaror när det kommer till dina hamburgare. Så jag bara okej, okay. Han bara, men låt mig åka hem till dig och bara lämna över lite nice kött som du ska grilla. Jag bara all right, så han är på väg hit nu, så vi ska se om... Han har inte kommit än. Han kommer när som helst, så det kommer jävligt fett. Så, idag blir det en liten vlogg, jag kommer ta med er egentligen på hela dagen. Så glöm inte, lämna like på videon om ni vill ha fler sådana här vloggar. Det bara, det visar lite vad som händer om dagarna i livet helt enkelt. Och så får ni gärna prenumerera på kanalen om ni är nya. Kan vi nå 100 subs innan veckan är slut, så vore det så jävla grymt, yeah! En 100 svampar special, 1000 svampar. Ni som minns, ja ni minns. Tja, Samuel. Tja. Vad är det där för något då? Vad gör du för gott här? Lite soft grejer, jag tänker lite bacon till burgarna. Ja. Lite korvar, lite fläskfilé. Du har så här, du har hatat på vad jag använder för råvaror. Ja, jag har sett det. Det har gått innan mig inombords hela tiden. Vad fan är det där för skit? Jag tänkte fan, jag måste få lite rätta grejer. Snyggt, snyggt. Alltså jag tänker att jag smäller upp där på grillen kanske ikväll. Ja, men gör det. Jag bara, what the fuck kommer en RS6 hit för? Jag bara, vem är det här? Alltså, vilken snubbe! Kommer du lämna kött i en RS6? Vi sitter i bilen på väg till Norrtälje. Och det är en bit. Vi sitter på båtfärja nummer 2. För att vi åkte precis över till Vaxholm. Och sen nu åker vi över till, vart kommer vi hamna nu någonstans? Vi åkte till Rinde först, nu är Vaxholm. Sen är det en bro över till... Okej. Typ så det är en bit dit liksom, till bilfirman där vi ska hämta bilen helt enkelt. Så det är lite väg. Nu under tiden sitter jag faktiskt och kollar på Matkomas nya video, där jag är med. Jag gästar Matkoma i deras senaste video, så in och kolla in den, där vi försöker äta upp Sveriges största pizza. Jäkligt kul, jag kommer länka videon under här i beskrivningen. Så in och kika på den om ni vill kolla när vi försöker äta upp den helt enkelt. Det är fett som fan. Right, touchdown. Norrtälje blir det va, tror jag. Nu ska vi in på Audi och hämta en Audi. En liten gullig bil ska vi hämta verkligen. Riktig mini Cooper. Nej, inte riktigt mini Cooper, men ja, let's go. Okej, så vi sitter i bilen här och vi ska provköra den först innan vi ser till att man kanske gör ett köp på den. Men vad känner vi än så länge? Nu känns det en jävla skön koppling, alltså det är sjukaste, den är så jävla lätt. Har du ett grej här bak? Vi tänkte åka ett varv typ 5-10 minuter, bara känner en chans. Så får ni se hur den ser ut sen, för nu sitter vi inne i den och jag tror inte ni ser så mycket. Men det är en liten gullig liten gudkack, ja! Yeah. Alright, så det blev ett coupe eller? Det vart ett coupe. Morsan har ju velat haft en Audi ett tag, men jag vet inte hur grejen är, hon vill ha en så liten och gullig bil som möjligt. Det är det hon har sagt. Jag vill ha en gullig bil. Audi A1, det är en gullig bil. Eller? Det är en jävligt gullig bil. Perfekt storlek också. Ja, riktigt så här morsabil. Nu ska vi bara rulla händerna till Stockholm helt enkelt. För nu är vi lite utanför Stockholm om man säger så. Så nu switchar vi bil. Nu är det två Audis som kommer stå hemma på uppfarten. Mm. Det blir fett. Nu drar vi till min skitiga bil här. Ska vi se hur den ser ut. Yeah! Ren bil, 1, 2, 3. Okej, okay, right! Då blir det lite käk, lite Subway tror jag blir. Det var länge sedan, det är gott. Nu är den hemma. Lilla go-karten. Så jag softar lite här nu här. Kanske typ så här en timme. Sen ska jag dra och hämta the one and only, gästen. Vi ska gymma med sen. Det kommer bli fett som fan. Vi tänkte grilla lite också av det nya köttet jag fick hem i morse som du såg. Så det blir lite så här pre-workout meal. Och sen ska vi då slakta lite armar då. Lite bicep och tricep. Det blir fett som fan. Lämna en like för mina snygga skor. Jättegärna. Där har vi han. Tjena mannen. Är det bra eller? Det är bra, är du själv? Det är fint, fint. Jag har sagt hela tiden, jag ska träna med en hemlig gäst. En hemlig gäst. En hemlig gäst. Oliver Forslin. Det är Oliver som är hemlig gästen. Välkommen ut. Tack så mycket. Är det långt ute nu eller? Ja. Det är långt, långt ute. Alltså, han bor ju liksom på andra sidan stan, så det är jäkligt långt ifrån mig.
Där borta av gymmet typ, vid Gysk och Myr. Ah, okay, du kanske såg det. All right. Men vi ska inte med nu, grilla lite. Fick lite nice kött innan idag. Så jag vet inte, du är typ på diet och grej, vad blir det? Ja exakt, jag har inte käkat något sånt där på typ 4 veckor. Ja, men vi behöver inte börja. Det ska bli jävligt nice. Ja, dock har jag såhär, vi har såhär fläskfilé och grej. Nej men vi käkar. Vi käkar något nice bara, pv lite. Syns vi grillen kanske, tjena. Välkommen in i grottan, här inne. Ja jävlar. Har vi allt möjligt, här har vi, oj såhär har vi någon grej. Så det är leveransen. Det här är ju nice, det här är ju början liksom. Det är fläskfilé, lite korvar. Ja. Det är synd att du är på bacon. Din diet nu. Ja, som fan alltså. Men här har också guldgruvan. Fast den är inte lika mycket guld längre. Fun fact, den här burken tror jag är 1,5 år gammal. Jag tänker typ, jag vet inte om jag har hamburgbröd och ost och allt det där. Jag tänker typ en skön fläskfilé med typ pasta, ris eller någonting. Ah, nu är det som skit. Nu kanske det är helt quite white här. Ja, men ska vi köpa sån här? Ah, alltså vad är den här på? Alltså räcker det? Nästan 700 g. Nej, det är lite. Det är snålt. Vet du, vi kör armar idag. Måste... Det är fan sant. Just det, vi ska ha armar då. Vi ska slakta sönder. Alltså bicep, tricep, kanske något annat också. Jag vet. Vi får se. Vi får se. Right, men vi drar och gillar det här. Och... Vad har vi framför oss? Hur mycket... Vi har typ 1,5 kilo, vad var det? Fläskfilé. Och nu ska vi käka det här. Vi ska grilla först. Vi måste grilla det först. Ja. Och sen ska vi dra kötta på gymmet. Så. Det blir det. Sen blir den här pastan, tänker vi. Det är typ jävligt mycket protein. Och en hel del carb, känner jag. Så det är nice. Nu tänker jag bara, såser. Jag vet inte, det finns allt möjligt här. Allt från bea till Philadelphia till salsa och barbecue. Det är bra grejer. All right, det blir dags att salta och peppra lite köttet. Jag tror, hur många grader ligger vi på? 200, ja men det är fan perfekt. Typ 250. Teda, om det blir någon kött över kanske du kan få. Du käkade Subway förut och du sa att det var skit med. Väldigt raw, för vi kör ingen liksom marinad eller någonting. Det där är du emot. Det är gott. Det som är viktigt nu, det är att vi salta och peppra över här. Då måste vi lägga dem upp och ner här. Ja, jag gillar ljudeffekterna. Så vi kan salta och peppra på exakt över där. Hur ser det går. Det var ett tag sedan jag grillade nu här, men det var... Man saknar det liksom lite grann. Sen måste jag ändå ge en stor shoutout till de jag fick köttet av. Det kommer upp här. Som ville skicka lite kött till mig. Eller till mig en hemleverans med kött. Jävligt schysst faktiskt. Det är en dröm som går uppfyllelse liksom. Alltså fattar man liksom varje dag eller så får man hungrig på hem en köttleverans. Sveriges bästa bacon. Liksom rullar av högrisfärs och massa grejer. Nu tänker jag, nu saltar vi igen. Nice, peppar lite. Den här är så jävla seg. Men det är så här, det är kon som ska... Stänger igen locket, väntar några minuter. Kollar sen hur vi ligger i läget. Så syns vi när en måltid kanske är klar att serveras. Oh yeah! Dinner is ready! Oh yeah! Just det, Cornelis här förresten. Jag tror att... Du bara dök upp här. Ja, jag bara kommer. Och era korvar ligger ute på grillen. Ja, fan. Ja, vi hämtar dem, Cornelis. Ja. Yeah. Vi har lite fläskfilé. Vi har lite korvar. Hur många, vad var det? 87-86%? 86. Det är nog nice. Vi har bea. Bea. Pasta. Pasta. Nocco. Jag sa det precis. Det här är fan vad grabbig middag det är. Alltså det är fredagkväll. De andra kanske inte vet så här föra nu inför utgång. Vi sitter och käkar kött, pasta och... Vi förar inför gymmet. Så... Nej men där blir dumt. Det är bra, det är snyggt. Jag gillar att alla tar en koffeinfri innan gymmet också. Det brukar ju vara tvärtom liksom. Ja, men vad fan ska vi göra? Men all right, vi ska käka lite och ja, så man mår lite bra i kaggen helt enkelt. Sen blir det gym, får se. Tror du att du kan parkera en sån bil här? Ja, för det är min bil. Här har vi... Theo. Nej, okej. Okay. Och här har vi min bil också. Det är många bilar här nu, men nu är det dags för gym. Nu är det dags för gym. Nu är det dags. Är vi PVO-ade och klara eller tror du? Ja. Det käkar som fan alltså. Du är inte van vid det alltså. Nej, precis. Det blev mycket käk. Jag är typ hungrig fortfarande alltså. Okej, okay, så det är en olycka. Jag vet inte vad som har hänt, men det ligger bilar där. Det är knas. Jag vet inte vad som har hänt. Och det är liksom ute på... Inga rör, det är liksom händer aldrig här. Där inne ska vi ha kaos nu känner jag. Bröst för Theodor. Ja. Det är filmning för Cornelis. Yes. Och det är arms för oss två. Let's go. Får vi se hur många som är här en fredagkväll. Vi är på gymmet. Det är dags.
Är det du eller jag styr passet då? Vi kör lite båda kanske. Vi kör båda. Ja, vi tänker att vi börjar med lite löpband, typ så 5 min, typ halv ja, snabbt. Ja, för att bränna bort lite så här, du vet, känns rätt i kaggen samt man blir så jävla kall och mycket utan. Liksom. Exakt, det kan vara skönt. Så vi tänker att vi gör det. Sen är det då armslakt då. Så ja, jag tror inte det är så kul att kolla på när vi går på löpband, så vi syns när det händer roligare grejer. Yes, we're done. Vad var det nu? Typ 70 kan som tänkte jag på alla fall. Det räckte för att jag ska känna mig lite lökig och vet, sticker lite i ryggen och sådär. Vi ska köra på lite Olvers grejer i början tänker vi. Börja med lite triceps och sen, vad gör vi? Går över till biceps sen eller? Vi kör upp 3 tricepsövningar först. Ja, exakt. Kanske 4. Sen går vi över till biceps. Ja, exakt. Och sen i slutet kanske av biceps och blir lite superset. Så. Superset med triceps också för att få till en lite skön pump till någon bilder kanske. Vad vet jag? Det känns bra, det känns bra. Lite stel kanske armarna. Ja. Måste bara få dem att komma till liv. Jag tänker att vi kör 3 set till här. Ja. Typ 12, vi kan köra typ 12. 12 reps. Försök med det. I blame it on the frying pan, I stick to this. I promise I am trying Pam. Say that I'm the son of it, but fucking man, I am Sam. I'm on a different walk of life, but in the same shoes. Deal with some different greens, still singing the same blues. And people ask me, will it change you? It can change the way you see me, man. But I'm the same dude. See, I ain't got a plan. I prepare the main to walk. I'm here to flip a couple beans and clown the beanstalk. Live like a giant, grab the game and shake it up. At least that's my dream, and I'm never waking up, so. Hur känns det? Jag lyckades med 12, men det var den sista 2 jag var inte fina med. Det funkar, ja, men det är bra, jag känner ju. Nästa övning. Vi kör hantlösa här. Ja, det kan vara jävligt nice. Det är ganska nice, då får man en bra stretch. Ja, ja, det är typ det jag brukar köra. Jag brukar börja med den, det här. Och så brukar jag köra hantlösa också. Så ja, men det blir bra, vi kör på det. I ain't never had a ride with an easy pass. Why y'all need to ask where am I going? But I think most of the fun is simply not knowing. See, I travel so much that I need a Winnebago. And you could come try to find me, I'm with Carmen San Diego. See, I jump flights over and over, yes, hurdles. I stay shredder like Ninja Turtles. Call me a dreamer, but just imagine a whole new world where you and me could happen. And I would be Aladdin, and I could call you Jasmine. And we would curse the covers like they made by John Madden. I hope you feel good now, cause I do. Looking at the past, it seems all along I knew. Where this road would take me, you could come along, baby. Never knew a moment could feel so right. Could slow down time like this. Everything I needed is in your eyes and in your mind. Maybe it's crazy to fall so soon. Give it all to you. Hey, hey. But I don't care what they say. Please promise me you'll stay. Cause I'm not going anywhere. Hold me under the stars, cause what's mine could be yours if you want it. Baby, show me all that you are, cause tonight I'll be yours if you want it. You make me so bold. You make me
kör inte för tungt på såna övningar, för det är så jävla lite att skada sig. Så ta det lugnt, jobba dig uppåt, arbeta dina muskler och arbeta inte vikten. För blir det så att du kör för tungt och skadar dig, då kommer du ångra dig i framtiden, jag lovar. Smart, smart kille. Träna dåligt eller vad säger du? Ja, du ja. Alltså träna osmart. Träna osmart, skada sig och så här. Skada sig hela tiden. Käka burgers ett par gånger. Tjena hej, tjena hej. Så lite bilder. All right. Passar klart. Är du nöjd där? Ja då. Det gick jävligt bra. Alltså grejen är dock, så fort möjligt man tar sig tröjan, alltså tjocktröjan. Ja, då blir det lall. Då blir det lall. Ja. Det är så. Alltså ni som vet, ni vet ju. Men jag är ändå nöjd. Alltså vi tog lite sköna pics och grejer, ja. Så ändå nice. Jag tror vi fick med det mesta på video också. Alltså ja, övningar ja, och så. Vi körde på bra. Det, som sagt, det blev lite lall där efter vi tog av oss tröjan och det, men det kändes bra. Det... Ja, jag är nöjd. Jag är nöjd. Ja. Jag tänker så här, det är fett många skit som är bara, okej, får man stora armar och grejer. Jag tänker så här, du är liksom ett år yngre än mig. Ja. Och utan överdriva, alltså du lär ju vara en av, jag tänker typ, Sveriges största 18-åringar. Lätt. Ja, kan, ja nej, alltså, jag tror du kan vara det. Alltså, storlek. Inte storleksmässigt, men det gäller liksom, alltså krallmässigt liksom. Fysik. Ja, det kanske, det, jag tror lätt han kan vara det. Som, kanske, jag tror det. Nej, alltså det är extremt det är extremt bra. Sjukresa har den där grabben gjort verkligen. Men alltså okej, jag tänker så här, tips och tricks liksom till folk. Många vill liksom bygga armar ut så här. Ja, men det förstår jag. Typ därför jobbar jag ju med också lite. Mm. Ja, men jag vill bli större, jag vill se bättre ut och ja, men det var typ det. Och sen helt ärligt så handlar det nog mest om att du ska hålla igång hela tiden och inte ta så långa pauser, för om du håller igång länge, alltså det spelar inte så stor roll vad du gör på gymmet. Såklart du ska träna, men det handlar mest om att hålla igång länge och att vara konsistent. Jag vet inte vad det är. Ja, ja, men det är så jävla sant. För du, när jag körde liksom, alltså mina första 2-3 år, då körde jag liksom 6-7 dagar i veckan. Och då är grejerna som mest. Sen när jag fyllde 18 och jag tog mina breaks, det var så här 2 gånger i veckan, 3 gånger i veckan ibland. Jag märkte så jävla så skillnad. Ja, exakt. Och det är så här, det gäller bara... Det gäller bara, som sagt, det gäller att hålla igång. Och sen gäller det att du ska göra kul, alltså det ska kännas kul att gå till gymmet. För känns det som att du tvingar dig själv att gå till gymmet, så då kommer det inte hålla i längden. Och det är så det är. Alltså du och jag tycker det, vi tycker ja, det är samma sak. Folk frågar mig bara, men hur finner du motivation till att gymma varje dag? Precis. Alltså grejen så här, för mig handlar det inte så mycket om motivation. Det handlar om att jag tycker det är kul. Ja, det är det. Alltså vi går hit för att vi älskar att gå ja, hit. Precis. Vi går inte hit för att vi bara, ja men nu måste jag träna liksom. Nej. Vi går hit för att vi vill träna. Och känner du att du går till gymmet för att du känner att du måste träna, då gäller det att hitta ett sätt där du går till gymmet för att du tycker att det är kul. Testa någon typ av träning, testa något schema, ja, även vad. Precis, precis. Testa nya grejer, så är det. Så det är typ det, håll igång. Håll igång, det var ett tips. Då blir big boy. Ja. Jag kommer länka Olvers kanal i beskrivningen. Alltså, ja, du kör lite YouTube så. Ja, men jag kör mest på engelska. Så är det. Han är ju liksom sponsrad Gymshark-atleten med. Han är på den nivån. Så jag länkar din Insta också. Du, ja, djurig grabb. Tack. Thank you.